Starten har gått i Blommersvas 2013. Bra start ser jag från nummer 7, Forever Snow. 7 Forever Snow tar ledningen för nummer 1, Calendar Girl. Bra start från nummer 9, Golden Memory. Sist iväg nummer 12, Freja. Nummer 7, Forever Snow, kommer först in på den bortre långsidan för nummer 1, Calendar Girl, 9 Golden Memory. Sen följer nummer 2, Tartouche Grönt, som ligger vid rail. Utvändigt om Dennis Rist Vitt, nummer 10, Angel Light. Utvändigt om 10 Angel Light ser ni nummer 13, Catherine Labour. Nummer 4, Cousin i mitten av fältet tillsammans med 6, Sweet Baby Jane. Längre bak i fältet så är det nummer 3, Mini McGinn. Har sällskap av nummer 8, Matauri Pearl, 12 Freja. Långt bak så är det... Ja, vi får återkomma på den. 7 Forever Snow leder i alla fall. 1 Calendar Girl finns som tvåa. Nummer 9. Golden Memory finns där. Det är 14 Female Spring ser jag som avslutar in på upploppet med nummer 7 Forever Snow i ledningen. 4 Cousin V-Rail, 2 Tartouche försöker. 1 Calendar Girl försöker också. Här kommer... En hastigt spurtande 10 Angel Light går mycket bra. 2 Tartouche kopplar greppet på 7 Forever Snow. Här kommer 10 Angel Light. Det är dessa det står mellan 2 Tartouche, 10 Angel Light, 2 Tartouche. Leder fortfarande 10 Angel Light, ställer en fråga. 2 Tartouche. 2-10-6 preliminärt.